du tappade din öring. Shit, tack. Det är lugnt. Du är tjockt snabb, alltså du... Jag har en knappt i kapp dig. Nej, jag trodde du typ förföljde mig eller någonting. Ja. Tack för den. Nej, du vet, du tappade örhänget förut, så jag tänkte... Tack så jättemycket. Det är ingen fara.